Alltså varför är läkarutbildningen så himla lång? När allting är så ganska enkelt. liksom va? Så, va? Ja, Försöker du doktorn för att du har ont någonstans, va? då tror de ju direkt att han ska liksom trycka i sig en massa, massa morfin och så där. Va? Så då är det bara Alvedon som gäller. Brutna ben, brutna tår, va? hjärntumörer, va? Alvedon. Va? Det kan man ju googla fram. Ja, Och kommer man till läkaren för någonting annat som till exempel gikt, eh, liktornar, ont i magen. Sådär, va? Ja, då är man antingen så är det för att man röker, om man nu gör det, eller för att man är överviktig, om man nu är det. Superenkelt. Och är man deprimerad och har massa ångest och så, va? Ja, då är det bara att ta sig i kragen och gå ut och promenera. Så jag menar, varför ska de gå på läkarhögskolan så himla länge när det liksom bara är så? Har ont? Alvedon? Ja. Precis. Ja. Och så måste de ju tala om för folk om de är överviktiga och röker. Då bara skyller man alla sjukdomar på det. Ja. Och om man går lite själv ut och gå och ryck upp dig tar det i kragen liksom. Ja. Måste de gå så många år i skolan för att liksom... Och bara, det är så enkelt! Eller ljuger de bara skiter fullständigt i patienternas väl och ve? Och tar den enkla vägen? Kan man fråga sig.